Ja, kära vänner. Det händer ju lite alltså. Det gör ju det. Det måste man säga. Och den eviga frågan. Finns det någonting ens som man kan kalla för den djupa staten? Eller är det bara liksom en tankevilla? Är det en hägring i hjärnan på folk som älskar att ha foliehatt på sig? Eller vad fan är frågan om alltså? Ja, jag vet inte. Det är ju klart att ja, vardagsrumsmedierna, ja, de vill ju inte kännas vid det där, det går inte, nej. Ja, ja, men som sagt, det blir ju allt mer tydligt, jag vet inte. Ja, vi kommer tillbaka till det här 100 gånger alltså. Folkbildningsprojektet är nog hugget i sten skulle man kunna säga. Det bygger på en amerikansk stingoperation. Ja, så är det ju. Jag tror de flesta av er faktiskt är med på det här. Däremot kan det vara lite förvånande med folk som inte är med på det där, ska man ju tillägga då kanske. Och vad fan kan det bero på då, tror jag? Jag vet inte. Det får man ju bedöma själv alltså. Men medierna nu måste man ju säga, de ger ju liksom väldigt konstiga signaler, verkligen. Måste man också säga, det är helt märkligt alltså. Mm. Vi skriver hur som helst den 26 maj 2023. Hm. Ja, ja. Snart är maj slut. Då är juni. Nu 4 juli blir det spännande. Jag vet inte. Hur som helst, det är fredag. Och då, kära ni, då är det dags för ett fredags. Det största av tack som alltid. Ni är otroligt avgörande för den här verksamheten kan man säga. Allt ni gör, det kommer att bli ihågkommet. Så är det också. Tänk vad dumt att Donald Trump att inte planera och bekämpa den djupa staten. Han bara sa det, han gjorde ingenting. Det blev ingenting. Nej, vad tokigt. Tack för gåvor på Swish och på Patreon, verkligen alltså. Och tack för att ni fördjupar det på karlnorberg.se och tack för att ni hakar på telegramtjänsten, ja. Och naturligtvis Winds of Fury nästan, va? Satelliterna, underverken, stålfransborsten, river ordentligt. Ja, konstigt, mycket märkligt tycker jag. Cornelia, inte heller, är hon inte populär på alla håll alltså, av någon anledning. Ja, den här, konstigt alltså. Eller kanske inte så konstigt. De är nog tvungna att göra som de gör nu faktiskt. Altanmedierna. Det är nog så illa, ja. De måste exponeras alltså. Så är det ju. Ja, vi måste ha en gemensam problemformulering att enas kring. Och där spricker det. De vill inte enas kring någon problemformulering. Nej. Faktiskt. Ja, det är ju konstigt alltså. Ekonomin. Den kinetiska militära verksamheten. Och informationshanteringen. Ja, undrar om det finns militär inblandning i några av de delarna. Kanske alla tre kanske.
Ja, det skulle kunna vara så. Det skulle kunna vara så. Förhandlingarna mellan USAs resident herr Underlivs Porslin och representantutses talman Kevin McCarthy om att höja det amerikanska skuldtaket pågår för fullt. Under torsdagen kom uppgifter om att demokraterna och republikanerna närmar sig en överenskommelse om skuldtaket. Och senare under kvällen uppgav USAs resident Underlivs Porslin att framsteg gjorts i förhandlingarna. Ja, konstigt alltså. Och Yellen där får ju lite panik och påstår att pengarna tar slut här någon gång under juni. Och i värsta fall kan det leda till att man ställer in räntebetalningar på sina statspapper. Mm. Det är ju lite speciellt alltså. Mm. Betalningsinställelse. Ja, jag vet inte. Det här är katastrofalt, säger Jerome Powell. Ja, det skulle kunna kasta in såväl USA som resten av världen i finanskris. Ja, och de där statspapperna finns ju utspridda över jorden. Mm. Japan har mest. Mm. Den japanska centralbankens balansräkning, den ser så där ut. Det här är lite håligheter alltså. Ingen schweizerost, det är inte. Nej, det är ju inte det. Det ser ut som någon jävla nätbur alltså. Som en boll kanske, jag vet inte. Ja, det är speciellt alltså. Och hur går det egentligen här? Tror. Ja, vi får se. Vi får väl se alltså. Men många tycker det här med guldet är bra och sådär. Frågan är om det är så jävla lyckat det här med att flytta massa guld hit och dit. Eller är det lapparna man ska flytta då på guldinnehavet? Det är ingen risk att det gör det gamla vanliga tricket att göra lite fler lappar än vad det finns guld för. Det är ingen risk för det. Men som sagt, bitcoin inom en övergångsperiod så här. Och sen har man det där problemet här nu då med så att säga pedagogiken i folkbildningen. Vilken nivå befinner sig respektive marknad på, eller vad vi ska kalla det för, alltså opinionsbildningsmarknad. Hur kan man föra samma argument här i Sverige som man gör i USA eller i Ungern eller Kina? Jag troligtvis inte. Troligtvis inte. Och varför inte? Ja, vi har ju liksom en olika utveckling i det sammanhanget. En annorlunda socialkulturell historik. Ja, det är ju lite konstigt det där. Så man får ha lite anpassning i det där. Och vi har ju en märklig situation här där vi på något vis tycks figurera i massa centrala sammanhang. Massa geopolitiska sammanhang där man nästan känner lite vämjelse, men inte nu igen väl. Varför hela tiden? Ja, vad kan det bero på, montro alltså? Ens. Ja, det kan ju vara vad som helst alltså. Eller så kan det inte det alltså. Det är ju det. Ja. Och ja, vi får väl se hur det där med skuldtaket utvecklar sig. Men det är klart att den är ju obetalbar, skulden i alla fall. Så det förr eller senare måste det här så att säga verklighetsanpassas. Och det är väl bra om det går så smidigt som möjligt. Men den bedömningen av så att säga de här masspreferenskartorna alltså, det kan ju bara datorerna göra. Och man kommer ta den väg som skapar den minsta mängden lidande.
som är nödvändig alltså. Mm. Lidande i sig inget självändamål alltså. Och det handlar ju som så ofta då om Sverige och Ericsson. Och för 4 år sedan då fick telekomjätten Ericsson betala 10 miljarder i böter efter ett korruptionsåtal i USA. Och nu får en visselblåsare 3 miljarder som tack för hjälpen. Ja, och det är ju liksom rätt så anmärkningsvärda pengar. Men frågan är, vad är det där slutet på den här soppan då, eller? Kommer det mera? Tror. Är det färdigkacklat om det där nu? Det tror inte jag. Men och så är det så konstigt det där tycker jag med USA och sanktioner mot Ryssland och sanktioner mot Kina. Och då finns ändå liksom Ericsson kvar i båda de här länderna. Är inte det konstigt? Och så, men det händer liksom ingenting med det. Och det där med Panda Electronics. Ja. Oh. Och ännu konstigare blir det ju ur perspektivet av att informationshantering är liksom den allt genom avgörande delen i det moderna kriget. Det blir ju jättekonstigt alltihopa det här. Och det kan man ju inte säga att telekominfrastruktur är någon så att säga, ganska obetydlig detalj i sammanhanget. Det tror jag inte på. Nej. Jag vet, det är otydligt det här på något vis egentligen. Alltså. Ja. Och sen så, ja, verkar det precis som att det här med att sätta dit Ericsson för saker då. Ja, det verkar gå smått alltså, faktiskt. Men det verkar finnas något case kvar där som är uppe i amerikanska högsta domstolen nu, just nu alltså. Ja. Det var en konstig grej som hände, faktiskt, en gång. Den 24 februari 22. Då startade en sån här operation från rysk sida som man kallar en specialoperation då. I västerländska medier heter det en fullskalig invasion eller ett fullskaligt anfallskrig eller vad det är man drar på med. Ja. Det är lite skumt alltså. Samma dag som det händer. Då publicerar Handelshögskolan i Stockholm. Mm. En liten notis eller en liten artikel eller vad man ska säga för om samarbetet med Jeffrey Epstein. Mm. Det är ju konstigt. Ja, jag vet inte. Verkar liksom slumpen och tiden liksom. Men sa han inte det? Om det slumpar sig och han får tid. Mm. Carl Gerhard alltså. Ja. Det är konstigt för en riksdaler bank och sätter på regimen Franco. Ja, undrar vad han menar med det. Mm. Mm. Ja. Tänk vad tiden går, hörni. Tänk vad tiden går. Vad mycket som har hänt. Vad mycket vi har upplevt. Vad mycket vi har sett. Vad mycket vi har lärt oss. Vad många nya perspektiv vi har fått på många olika saker gentemot tidigare. Det har varit en fantastisk resa. Och nu står vi inför, ja, när det breder ut sig helt enkelt. Nu håller hela jorden andan. Ja. Börje skäms över Ericssons historiska beteende. Mm. I samband med förlikningen. Ja. Kommer det bli fler visselblåsare där?
vad det där. Det vet jag inte. Det vet jag inte. Det är nog mer att man talar om att de andra har redan skvallrat. Så nu kan ni andra ge upp. Mm. Har ni något att tillföra det så skynda er på nu alltså. För sen är det för sent, helt enkelt. Sen är det för sent. Ja. Och Sverige. Sverige. Fosterland, ja. Mm. Skökan Svea. Ja, slappre såret rosorna verkar det som. Ja. Ett moraliskt haveri. Har alltid varit så. Måste det alltid vara så? Ja, jag vet inte. Jo, det vet jag. Det vet jag helt jävla säkert. Att det här kommer bli helt annorlunda. Och det kommer bli något jävligt mycket bättre. Mm. Inte riktigt för alla kanske. Mm. Men för de allra, allra flesta så kommer det här bli helt fantastiskt alltså. Ja, och nu är det öppen jaktsäsong på svenska då. Lettlands hån mot 3 kronor, tack för bra spel. Och den här devalveringen vi har av kronan, den har ju satt sina spår alldeles uppenbarligen. En mängd blombuketter placerades utanför ambassaden tillsammans med en lapp med texten "Tack för bra spel". ABBA-låten "The Winner Takes It All" spelades. Ja, det svenska musikundret, ja. ABBA sa väl nej till 50-årsjubileet där, va? Ja, det gjorde de ju. Mm, Brighton var det. Eller var det inte det? Jag tror det var Brighton. De var någon jävla pir, eller hur var det? Ja, Waterloo var det i alla fall. Waterloo, Napoleonkrigen. Mm, hade det med banker att göra det där? Det kommer jag fan inte ihåg något om. Han sa något om banker, den där. Det var konstigt i alla fall. Det var det. Ja. Ja. Bakgrunden till bilderna. För det som inte vet då, så är det kutym i Lettland att man lägger fram blommor utanför landets ambassad som vi besegrat i hockey. Säger någon där då. Och ja, Lettland slog alltså ut Sverige ur hockey-VM. Mm. De har väl inte lagt sig med flit. Det var väl inte tillsagt. Hur illa är det här egentligen? Hur illa är det här? Går det att spela på sådana här matcher? Ja. Ja, vet inte. Vore det inte lite förnedrande om de åkte fast några svenska hockeyspelare för att spela för Vinsberg för Lettland? Ja. Ja, ja. Hockey-VM alltså, ett fiasko. Ja. Då fick stryk i kvartsfinalen av hemmanationen Lettland. Matchen slutade 3-1. Ja, landet kommer att spela semifinal för första gången någonsin. Utanför den svenska ambassaden firade hundratals personer den historiska segern. Ja. Selma Leverens, politiker i det socialdemokratiska partiet Progressivi, delar med sig av firandet på Twitter. På videoklipp och bilder syns glädjen. Ja, fan konstigt alltså. Elakt på något vis alltså. För de som inte vet det, alltså, så är det vad man gör, brukar göra så. Men har man aldrig gjort tidigare så säger man ju så. Jag vet inte riktigt. Ja. 2 miljoner invånare, ja. Mm. Hur många aktiva hockeyspelare? Hur många heltidshockeyspelare? Mm. Ja, jag vet inte. Ja. Även om jag alltid varit skeptisk i lettisk patriotism så är det här ett historiskt ögonblick för vår nation. Det känns självklart att delta även om det är en udda tradition, säger den här kvinnan då. Jag vet inte, kan man tolka in annat i det där också? Jag tror nästan det, va?
Ja. Fan vad konstigt. Ja. Det är som det är alltså. Ja. Det är fingrar i allting, överallt. Hela tiden. Det är speciellt alltså, måste man ju säga. Och som sagt, nu är det fredagsmys. Ja, det är som det är. Faktiskt. Men det är ett paradigmskift idag. Sådär. Det är artiklarna, artikellängden. För er som följer X22 så är det ju bra att stämma av då hur... För ibland är det ojävligt olika då. Och det här med monetärmekanik, det är ju liksom inte deras pryl riktigt va. Och nu, men nu, å andra sidan så är dollarn inte heller deras pryl högst ofrivilligt kanske. Men ändå, ja, någorlunda frivilligt från det håll i alla fall är det ju. Ja. Och där undslipper man sig då liksom att den här... Ja, 10 cent på dollarn där då i ränta, de skapas inte i låneögonblicket, alltså så det blir ett underskott som är latent och ackumuleras. Ja. Så långt tar man det, men sen stannar man liksom. Så. Vi gör ju inte det. Ja. Så vi har ju det här med vi jordens första centralbank då 1668 alltså. Ja. Och sen kommer ju då Bank of England. Ja, oh, BOE alltså. Mm. 1694. Mm. Sen är det ganska mycket ostindiska kompanier under en rätt lång tid. Ja, oh, så kommer Fed 13. Ja. Oh. Efter krisen 7. Mm. Japanska statsobligationer. Undrar om de bara köper sådana där. Mm. Första världskriget. Tänk inte amerikanska bankirer inblandade också. Förutom de svenska som alltid var inblandade. Mm, rysk-japanska kriget. Försöken till rysk revolution. Rysk revolution 1907. Konstigt. Faktiskt. Ja. Ja, det är märkligt nu för tiden hur det kan vara. Och rekordbeslag av kokain. Det blir, kan verka lite fladdrigt det här. Men underrättelsetjänstkollektivet, de har ju sina fingrar i det där. Det behöver vi inte diskutera i de kontras och så vidare och så vidare och vidare. Det här med att smuggla via baser och militärflyg och... Mm. Kuba liksom. Ja, konstigt det där alltså. Svenska och utländska nätverk slussar tonvis av kokain genom Sverige. Nu har tullen gjort ett rekordstort beslag. Det saknar motstycke i svensk kriminalhistoria, säger åklagare Magnus Pettersson. Och ja, konstigt alltså. Sen i höstas har totalt 1,3 ton kokain tagits i beslag i hamnen. Eller i europeiska hamnar där lasten skulle till Helsingborg. Ja, det saknar motstycke i svensk kriminalhistoria. Ja, vi har ju pratat lite om det där. Man har ju haft då ledarskapsutveckling på Tullverket. Och det verkar ju ha givit ett visst resultat. Folk har på något vis fått klart för sig att även om en väldigt högt uppsatt tjänsteman en gång uttryckte sig i termer av för ledarskapsutvecklaren i fråga att att vara på jobbet, det får jag lön för, men ska jag göra någonting då ska jag betalt också. Och det var väl kanske en anda som fanns där då under lång tid, eller funnits där under lång tid, och så har man kommit till rätta med det där på något sätt. För det är nog en förutsättning att man inte kan flytta saker, flöden alltså. Man kan inte hålla på med helt oreglerade flöden av vapen, ammunition, narkotika, människor och så vidare. De här gamla vanliga som man handlar med helt enkelt. Mm. Det är just de som är lite som problemet som
Man ska nog ha en tull som har en tullkriminal som ja, inte är så lätt att överskatta ambitionsnivåerna hos det. Det är nog en bra grej alltså. Ja. Så är det. Men det verkar ju ha gått bra det där. Det verkar ju ha gått bra det där. Ja. Och sen ska Petra Lund bli president för Svea hovrätt. Ja. Konstigt alltså. Ja. Och den Magnus Pettersson säger så här. Han ser två huvudskäl till att se ut som det gör. Att kontrollfunktionen i Helsingborgs hamn har varit låg. Och dels att skalskydd runt hamnen har varit underdimensionerat. Jag vet inte, är det svårt att komma på att det skulle inte se ut så egentligen då? Eller hur kan det ha blivit så? Vem är det som äger de här terminalerna och så vidare egentligen? Det är inte aldrig så att det är Stena inblandat i det här på något vis. Och det finns inga inblandade på, ja, så att säga, som har en passande ambitionsnivå inom Tullverket. Det har inte varit så alltså. Konstigt att det ändå kan se ut som det gör. Fall det inte har varit meningen. Det är ju märkligt. Eller? Ja. I det sammanhanget, eller ur det perspektivet, då kan vi i alla fall med ganska gott eller god råg i ryggen så att säga konstatera att det kommer att bli väldigt annorlunda på väldigt många olika sätt i olika hänseenden eller i olika avseenden. Sådär alltså. Helsingborgs hamn måste nämligen ha nu skaffat skalskydd som gör att det krävs mer än en stege, en hylsnyckel och tre sportbaggar för att hämta ut kokain värt hundratals miljoner. Vilket var vad som skedde natten mellan den 13 och 14 december förra året. Ja, tullen har helt enkelt för små resurser, anser han. Både vad gäller personal och teknisk utrustning. Och givet de omständigheterna så måste jag konstatera att det är uteslutet att vi genom spaning, utredning och lagföring ska kunna stoppa kokainsmugglingen genom Helsingborgs hamn, säger Magnus Pettersson. Det här har alltså uppstått utan att någon har avsett att det ska bli så. Ska vi tro det? Det tror jag inte vi ska tro. Det tror jag absolut inte vi ska tro. Nej, nej. Jag tror till och med att åklagarämbetet har fått, riksåklagarämbetet har fått ledarskapsutbildning också. Inte märkligt att det behövs på de plan. Borde inte det vara liksom människor som drivs av ett patos, det allmännas bästa liksom. Tänk vad som skulle kunna hända om det inte var så. Alltså om det blev en massa människor i de organisationer och strukturerna som kanske först och främst tänkte på sin egen materiella. Det blir fullkomligt misslyckat alltså. Att man gömmer det bakom politik sen, det gör ju liksom inte mycket bättre. Pol. Politik. Ja, det är väldigt märkligt alltså. Eller inte alls, naturligtvis. Ja, och det är en extremt besvärlig pollensäsong i år. Alltså vi är nerringda, säger myndigheterna. Vi måste vaccinera oss nu alltså. Ja, vad ska vi säga? Det är ett folkbildningsprojekt. Det är ju det. Det är ju det. Skräckporren, ja. Ja. Och i USA har underlivsporslinet
kärvt. Han har ett kärvt klimat nu alltså. Ja. Tråkigt historia. Hans son där. Den här skatterevisionen som omtalas. Nu är det en sån här motsvarande skatterevisor eller taxeringsintendent kanske det heter där. Ja. Som tycker att det har en helt hysterisk särbehandling. Det där är jävligt konstigt ska jag säga alltså. Det är jävligt konstigt. Varför är det så konstigt då? Jo, det var ju så här. Kommer ni ihåg det där? Lite ungefär i tid för de här jävla Hillary Clintons servrar och Benghazi-gate och det här. När han Trey Gowdy höll en massa förhör så där. Och innan dess precis så hade det varit, då hade det varit något med skatte, amerikanska skattemyndigheten. IRS alltså. Louis Lerner. Ja, det var väl, det där var något konstigt ju. För det visade sig att den jävla skattemyndigheten var genomkorrumperad. Och helt politiserad. Den använde sig som ett vapen för att ge sig på politisk opposition. Så skulle ingen göra här. Faktiskt, det är helt säkert. Det skulle aldrig förekomma i det här landet. Nej. Ändå, kära vänner, ändå alltså. Så visar det sig nu att i USA alltså, så visar det sig att IRS tycks ha ännu mera. Det var fler lager korruption i skattemyndighet. För annars hade det inte varit möjligt. Nej. Och ändå så lät man det här ske. Lät det här spela ut sig. Jag undrar om det förekommer i andra länder. Som till exempel Sverige. Jag vet inte. Undrar om det har förekommit förr. På så här skatterevisioner. Att det har använts liksom. På ett sånt sätt. Om man tar någon företagare sådär som... Ja, mycket att göra helt enkelt kan vi väl säga. Så. Ja, får en skatterevision på sig så blir upptaxerad. Då. Ja, och typ inte orkar eller tycker att det är värt att hålla på och tjattra om pengarna. Då kan ju myndigheten ta det som ett erkännande nästan om det skulle vara så. Och det kan ju föra med sig konsekvenser. Och om sen den här företagaren kanske överklagar och får rätt med vändande post i princip så är ju skadan redan skedd. Just det, så kan det ju bli då. Ja, man vet ju inte, men som sagt, det är konstigt det här. Det är många som tycker att det här är lite märkligt med Hunter Biden och de där pengarna från Kina och från Ukraina. Var det Rumänien eller Bulgarien? Jag kommer inte riktigt ihåg. Ja, hur som helst. Marcus Oskarsson, Kajalis alltså. Enormt knarklarm i Sverige. Ja, 1,3 ton. Ja, på Götblads tid på Gotland då var det 1,4 kilo eller om det var 1,3 kilo då. Det är lite mindre. Vilka insatser de har gjort. Det är ju succé. Det kan vem som helst upptäcka i det här läget. Ja, faktiskt. Och USA-politiker fått turkiskt löfte om att Sverige ska få gå med i NATO då. Och enligt då när Michael McCall kommer Sveriges NATO-ansökan snart vara ratificerad även av Turkiet. Jag har försäkrats om att efter valet, oavsett vem som vinner, så kommer Sverige att bli godkänd som NATO-medlem, säger McCall till Politico. Och ja, McCall är ordförande i det amerikanska parlamentets motsvarighet i utrikesutskottet och USA
har utlovats att Turkiet godkänner Sverige i utbyte mot Turkiet får köpa amerikanska stridsflygplan F-16, fast de är med och tillverkar F-35. Det där är ju som sagt det lite sådär, ja men man ska ju så att säga få folk att tänka efter här nu. Ja, och vad är det så viktigt för det där? Ja, vi har ju den där lagen alltså som vi har fått nyss, att man då får lämna ifrån sig förvaltningen. Ja, det får man då. Ja, det kanske är så att det krävs alltså. Och ja, vem vet. Men det är ju som sagt märkligt det där med Ericsson och sanktioner mot Kina och Ryssland, och de är kvar där och det händer ingenting. Och, ja. Jag vet inte. Märkligt, märkligt. Och i Sydafrika tycker man ju liksom att det är värdelöst det här med de här gamla koloniambitionerna. Västerländska. De upplever inte att det är samma sak med Kina och Ryssland. Men vi hör ju hela tiden i tidningarna och våra medier att det är ju precis samma sak. De bryr sig inte ens om att försvara sig så, utan de bara säger att det här är samma, det är samma sak med Ryssland, de är också likadant. Och Kina också, fast ingen vet det i och för sig. Ja, det där är mycket, mycket, mycket speciellt. Agnes Wold tycker att de här skärpta råden för amning och alkohol, alltså det är bara blaj. Hon är ju en ganska bra, så att säga, indikator på vad som gäller i verkligheten. Ja, det verkar inte så lyckat för gravida alltså. Sen är det naturligtvis olika på vad det är för någonting man dricker, men ja. Som sagt, Agnes Wold, ja. Hon är i den branschen helt enkelt. Och ja, som sagt, Ryssland och Kina närmar sig den afrikanska kontinenten. Mm. Det behövs av den anledningen att det här gamla Anglo-imperiet då. Anglosaxiska, sedermera anglosionistiska, när man fick in Israel i ekvationen som broms för strategiska naturresursflöden från afrikanska kontinenten upp till den eurasiska landsträckningen. Konflikterna hamnar där överbryggningar är möjliga, det vill säga broar och tunnlar och sånt där kan ändra, rita om spelplanen. Just det, järnvägar, det är mycket mer effektivt med järnvägar. Ja, det är ju speciellt alltså. Och det verkar som att Barack Obama börjar hamna mer i märket. Ja. Och det här konstiga som Donald Trump sa med den här födselattesten där alltså. Det var konstigt att han hängde upp så. Det här pantade han ju in, men det har varit förhållandevis tyst om det där på något vis. Konstigt alltså. Ja, och hela Barack Obamas presidentskap är ju liksom en märklig historia. Tänk bara så konstigt att han utsåg Michael Flynn, inte bara en gång. Och det var väl inte bara två gånger heller, det var till och med tre gånger va? Har för mig. Ja. Jag låter det sista vara osagt lite grann, men jag tror det var tre. Och det var minst två i alla fall. Ja. Konstigt som fan alltså. Ja. Hur länge har det varit planerat tror jag? Eller händer bara såna här saker och sen är de en dålig dag på jobbet och gör bara dumma saker? Ja. Ja, nej, det vet man ju inte sådär alltså. Ja. Olaf Scholz säger i en intervju med Kölner Stadt, han säger att han inte godkänner frysningen av konflikten i Ukraina. Och ja,
lite konst, tråkig historia där för Olaf. Och den här, så att säga, situationen som är nu. Vad är det för någonting egentligen? Vad är det som håller på? Hur går det med den offensiven? Den har inte börjat än. Den skulle komma i juli nu, var det snack om. Ja, vi kommer tillbaka till det här med vad som är viktigt. Det är, konstaterar man i svenska medier idag, nämligen att det viktiga är inte det kinesiska militära verksamheten. Det viktiga är vem som har narrativet eller problemformuleringsinitiativet. Så där alltså. Och sen har vi DNs version av det här som vi tog upp förra gången med Ingvar Carlsson. Och det här måste man säga är lite speciellt. Det är naturligtvis ingen Bernt Carlsson med nu heller. För det skulle ju leda in allting direkt då på, ja, naturligtvis Lockerbie då, men även en del såna här Robot 70-historier och Telub-affärer, Bofors-affärer, Algernon sammanhang helt enkelt. Det skulle leda in på morden på Gandhi familjemedlemmar, Rajiv Gandhi och Indira Gandhi där. Palmedutt, ja. Det landar Eriksson har flest anställda. Att säga vad man vill alltså. Vi sitter inte så där jävla långt ifrån varandra. Det kan man väl inte påstå, tycker inte jag. Nej. Ja, ja. Och Bernt Carlsson där, det verkar vara svårt att komma ihåg för Ingvar. Han kommer inte ihåg det om dagen i svenskarna, kommer inte ihåg det då. Men några saker kommer man i DN, kommer man ihåg några saker bättre i alla fall. Och det här blir ju naturligtvis hyperintressant. Och det handlar om att det handlar om att exponera vad som har varit. Men ta det i så små delar att folk inte helt slår ifrån sig. Och i en, man ska säga, milt uttryck, ganska lång artikel då. Det verkar vara dagens tema i alla fall. Att nya saker och så väldigt långt också. Och så gömt lite textmassan kanske. Rent av. Så här står det också i den här. Räknat i antalet offer skalas katastroferna som tangerar Ingvar Carlssons liv upp varje gång det inträffade ökar. Alltså. Hösten 92 befinner han sig i Berlin tillsammans med partikamraterna Mona Sahlin och Pierre Schori. De är då alltså i opposition fortfarande. Det blir bestämt att den svenska trojkan ska äta middag med en iransk kurdisk oppositionsledare och hans delegation på en grekisk restaurang. Det berättar vi om, stod Svenska Dagbladet också. Men svenskarna lämnar återbud i sista gången. I Svenska Dagbladet framgick inte riktigt att han var i sällskap av just Mona Sahlin och Pierre Schori. Och man kan ju säga att de tre tillsammans i det här läget efter Olof Palmes hädangång får nog anses utgjort en rätt så bärande del, va? Ja. Och det här återbudet beror alltså på det här med dåvarande statsminister Carl Bildt har kallat hem Ingvar Carlsson akut alltså. Riksbanken har höjt räntan till 500% och den ekonomiska krisen kräver omedelbara förhandlingar över partigränserna. Det var väl för jävla märkligt alltså. Under en paus i överläggningarna med den borgerliga koalitionsregeringen får Ingvar Carlsson veta att restaurangmiddagen i Berlin har slutat med ett blodigt attentat med 4 döda, samtliga nermejade med automatvapen. Ja, jag lade åt sidan. Vi satt i oerhört viktiga samtal. Svensk ekonomi skakade, säger Carlsson då. Ingvar Carlsson, Mona Sahlin och Pierre Schori skulle äta i middag på grekiska restaurangen Mykonos i Berlin. I sista sekund lämnar svenskarna återbud alltså. Ja, och sen blir det ett blodigt attentat.
Länge undviker Ingvar Carlsson frågan om vad som hade hänt ifall han, Sahlin och Schori hade suttit med vid bordet. Hade gärningsmännen ställt in attacken? Eller hade svenskarna avrättats? Man kanske skulle ställa frågan också. Eller var svenskarna där för att dra till sig de som skulle avrättas? Och så lämnar man ändå en plausibel förklaring. Ja. Ja, det gick ju inte att säga så mycket om den här höjningen var ju. Ja. Det gick ju aldrig. Vad var det för några som dog där då, tror jag? Det är ju väldigt konstigt. Det ser nästan ut som att... Det var inga... Det var kurder, va? Ja. Som sagt... ja, jag hade visserligen en beväpnad... livvakt, ja. Men om de kom in med automatvapen så hade det blivit svårt. Men om de kom in... Jag är osäker kanske... Ja, 2 år efter våldsdådet den 28 september 94 förliser passagerarfärjan Estonia på sin tur. Ja, till Stockholm och 852 personer omkommer, 501 svenskar. Det är valår och Socialdemokraterna har precis vunnit regeringsmakten och Carl Bildt är avgående då. Ja, alltså Carl Bildt och... Ingvar Carlsson kände uppenbarligen varandra rätt väl. Det måste man nog säga. De här som hela tiden överlever, Mona Sahlin, verkar oemotståndlig, höll jag på att säga. Men det kan man nog inte påstå. Men är i vart fall osårbar nästan. Vad beror på? Finns den djupa staten? Det tror jag. Om vi säger så här, om den djupa staten finns, finns det i så fall, är det möjligtvis så att en sån som Mona Sahlin känner till någonting om hållhakar? Får man ett intryck när man ser Mona Sahlin och hennes ögon framförallt, att hon möjligtvis kan vara lite ränksmidande? Jag vet inte. Men jag skulle nästan kunna tänka mig det. Ja, och det här är ju alltså en jätteartikel det också. Men det där är ju uppenbart med de här 3 socialdemokratiska oppositionsledarna då. Att det där är ju någonting mer och någonting annat. Och det tas upp här nu. Och ingen av de här artiklarna pratar om Bernt Karlsson. Det verkar för farligt då. Men... det är uppenbart att, i alla fall måste man ju resa frågan, hur mycket om det här, liksom, varför kände Carl Bildt till? Det var, eller det slumpade sig bara så. Ja, och det var kanske ingen viktig middag då, så de var bara där ändå för att träffa de här. Ja, det var oviktig middag, men så därför gjorde det ingenting. Ja. Och med livvaktsskydd med och allting då. Ja, det vet man ju inte faktiskt. Faktiskt konstigt. Ja. Det där är... I övrigt är den här artikeln då ganska lik den i Svenska Dagbladet. Så, men varför har man gjort så här då? Från Svenska Dagbladet och Dagens Nyheters sida. Vad är det man vill säga? Vad menar man alltså? Ja. Faktiskt alltså. Rwanda. Massmord. Vad visste Ingvar Carlsson? Vad visste Carl Bildt? Visste han någonting överhuvudtaget om Lundin kanske? Ja, jag vet ju inte. Ja, det är udda nu. Det måste man säga. Mycket speciella tider när det börjar bli på det här viset alltså. Ja. Och Erdogan antas då, eller förmodas vinna
på söndag. Mm. Och det handlar om att Sverige på ett trovärdigt sätt ska kunna lämna ifrån sig helt, eller till delar i alla fall, sin statsförvaltning. Det är därför den nya lagen har kommit till. Och det står uttryckt där. Det kan vi vara helt förvissade om. Att det kommer inte utan planering. Det är alldeles säkert. Mm. Och man kan vara helt övertygad om att om det här är en stingoperation, och så är det planlagt för väldigt, väldigt länge sedan, då vet man att en sån nationell säkerhetsrådgivare som Robert O'Brien har synpunkter på det svenska rättssystemet. Det handlar om det svenska rättssystemet. Mm. Det gör ju det. Det gör ju det. Och frågan är det här med högsta domstolen och den amerikanska högsta domstolen. Ja. Den svenska högsta domstolen med de här medlemmarna i hovrätten, riksråden där. Ja, konstigt. Vad är det där för någonting? Är det... Det går helt parallellt med den amerikanska också på något vis. Men vi hade ingen konstitution, men ändå. Mm. Ja, ja. Det var ju udda. Faktiskt. Och vi har ropet inifrån rörelsen i Svenska Dagbladet idag. Väntar på det stora hugget. Det handlar om folkbildning. Kan man tänka sig? Vi som befinner oss i jordens genom tiderna största folkbildningsprojekt baserat på amerikansk stingoperation börjar förstå vidden av uppgiften. Och man blir ju lätt frågande, för att säga lite kall på insidan. Och när man inser att det här med folkbildning, alltså, ja, vad har det haft för syfte i sin, så att säga, offentliga form egentligen? Så, vad kan det ha varit då? Ropet inifrån rörelsen väntar på det stora hugget. Och fusk och bedrägeri och försnillade skattemiljoner. På ytan tycks striden om studieförbunden handla om bristande redovisning och missbruk av offentliga medel. Men under ytan anar Stina Oskarsson något långt större. På väg mot Försvarshögskolan slås jag av hur absurt det här är, att jag är på väg hit för att träffa en terrorexpert och prata folkbildning i Ranstorp, som hon ska träffa nämligen. Mm. Ja, han är ju känd för sitt objektiva synsätt. Ja, ja, som sagt, men så står det, så här är det nu alltså. Ja. Vi väntar bara på det stora hugget, säger en vän som hela sitt liv arbetat på de större, på ett av de större studieförbunden. Ja, man talar om fusk. Men vad handlar det om egentligen alltså? Det är bedrägerier alltså, säger man här. Ja. På ytan tycks det vara en strid om bristande redovisning och kontroll, om anklagelser och missbruk av offentliga medel, men under ytan antar jag att det handlar om någonting annat. Ja, för det är inte en slump att retoriken kring folkbildningen hårdnar just nu i samband med det paradigmskifte som sker överlag i svensk politik, eller inom svensk politik kanske. Ja, inte heller en kamp som går lite under radarn för de flesta. Eller inte heller att det är en kamp som går lite under radarn. Det är konstigt. Vad har de där egentligen gjort hela tiden då? Det är ju inte 50-öringar de rör sig med. Är inte det här konstigt? Jag tycker det är konstigt faktiskt. Eller så tycker jag inte att det är så konstigt. För det kan ju kanske möjligen vara så här att det här, just den här folkbildningen som de håller på med, är vad som faktiskt har gjort att det som vi håller på med, alltså deltar i jordens genom tidernas största folkbildningsprojekt, faktiskt har varit oundvikligt nödvändigt, för att de här studieförbunden och så vidare har gjort vad de har gjort, det vill säga
Ingenting som har med någonting med bäring på verkligheten att göra alltså. Nej. Det är ju nästan så man får intrycket. Det går liksom inte att säga nej, men jag tror inte det. De hade bara otur alltid och hamnade alltid så fel. Ja. Precis som Ingvar Carlsson, Mona Sahlin och Pierre Schori bara hade tur att det blev så där just den där gången. Mm. Det tror jag inte på. Nej, jag vet inte. Mm, konstigt. Ja. Det vi kallar folkbildning idag är en så välintegrerad del av Sverige så att vi knappt tänker på att den finns. Runt det statliga stödet till folkbildning har också fram till ett par år sedan den politiska enigheten varit stor. Men är inte det konstigt just? Ja. Man är enig om vad de ska hålla på med. Och då kan man ju säga så här, om då kan man nästan vara helt säker på att det inte handlar om att upplysa om den djupa statens existens och förehavanden och syften. Det kan man nästan utgå ifrån. Det ligger liksom i sakens natur alltså. Så man kan nästan kalla det för en indoktrineringsanstalt. Ja. Faktiskt, vad tokigt. Ja. Ja, men plötsligt har liksom någonting hänt då. Plötsligt har folkbildningen blivit en del av en växande polarisering. Och när jag ser att den dessutom står med som en av få punkter i Tidöavtalet som berör kultur, beslutar jag mig för att försöka blottlägga vad den här konflikten faktiskt handlar om. Och därför går hon upp till längs drottning Kristinas väg då. Och ska träffa terrorforskaren Magnus Ranstorp där alltså. Och det där är ju lite sådär. Men Ranstorp, han är ju... det är som Kent Werne alltså. Så. Han har ju varit i faggorna runt mig där för länge sedan. Och det här konstiga, jag ska ta det på en gång också. Nu har jag kommit på det. Det där chattet om... att bli avstängd på Facebook och YouTube, det är ju, men det är ju glömskheten som gör det, tror jag, eller? Ja. Alltså, jag hade en profil förut då, med 5000 vänner och 7000 följare. Den blev jag av med. På livstid, jag skulle aldrig få komma tillbaka till Facebook igen. Nej. Jag kom tillbaka på en sekund, alltså. Så. Fast med något, vi började om allting, så. Så det var nog som meningen skulle vara så, helt enkelt. Och så två YouTube-kanaler åkt också. Så var då inte? Och det är ju där alltså. Ja, Altanmedia. Men i alla fall då. Nu ska den här träffa då stjärnan Ranstorp som sorterar i det där gänget som ja, Nya Dagbladet och så vidare där. Faktiskt. Han har varit central figur då i de här sammanhangen och han ja, var efter mig då som Werne ungefär. Va? Ungefär samma kaliber och kvalitet också. Och redan där så var det ju liksom lite konstigt. Som allt den här konspiration och hur fan nu då? Och vad ska Altanmedia säga om det visar sig att det här som Donald Trump säger är rätt? Det visar sig att det har varit valfusk. Det visar sig att den djupa staten faktiskt existerar. Det visar sig att det här har varit planlagt. Men vad händer då? Ja, vad händer då? Ska de krypa ner under de stenarna och sen kommer de aldrig fram? Ungefär som Margot Wallström sa till Jordan Peterson kanske. Ja. Jag vet inte. Vi ska inte säga att vi förlåter er aldrig. Det ska vi inte göra. Nej. Ja. Men Ranstorp däremot har ställt till det för sig, för än idag har folkbildningsrörelsen svårt att förlåta honom för de här angreppen då som han kom med och att det var bara en massa konstigt roffande hit och dit alltså, stjälande av offentliga medel alltså. Jag vet inte. Och det här med rapporteringen och falsk rapportering helt enkelt, de har plockat ut pengar, allt vad det går alltså. Ja, och
Det här är ju liksom... vi hade ett uppdrag från Finansinspektionen, den fantastiska myndighet som numera... Barrett är ju där och han verkar ju liksom... Ja... Han verkar ju inte helt tappad på det vis, men osvuret är ju bäst där nu. Men det måste finnas några alltså. Annars hade de bommat butiken redan alltså. Det är bara så. Man måste ha planerat framåt alltså, och det har man gjort också kan man säga så här. Men ja, vi kan väl säga så att den här pjäsen på Dramaten, den är planlagd sedan länge alltså. Det är helt jävla säkert alltså. Och ja, Folkbildningsrådet hade alltså inte någon redovisning över vilka samarbetspartner respektive studieförbund har alltså. Och inte hur finansieringen sker heller alltså. Det här är självförvaltningsmodellen. Det är som du skulle få i uppgift inför deklarationen att göra en självskattning om du tycker du ska betala i skatt och ingen kommer att kolla det. Ja, det är ett system byggt på tillit. Ja. Man skulle ju nästan kunna säga att det luktar lite tvättmaskin om det här alltså. På något vis. Faktiskt. Ja. Och man konstaterar ju då att Ranstorp i alla fall, han satte sig med SCB och räknade ett antal deltagare i studiecirklar och kulturarrangemang i hela Sverige och konstaterade att det här blev ju sådär alltså, hur många deltog i folkbildningen 2019 och journalisten här då, hon missgissade på 1 miljon och de uppger att det var 23 miljoner alltså, varje person kan räknas flera gånger då, lite artigt så här kan man säga. Och de här är siffror som rapporteras inom de här studieförbunden. Vad är det här för typ av verksamhet? Jag menar för 4 miljarder spänn. Då är det ju ganska givet att då skulle inte situationen se ut. Ja. Då skulle folkbildningen bli folkbildning på ganska snabbt helt enkelt. Och situationen skulle förändras ganska dramatiskt. I det allmänna medvetandet. Det är också så. Ja. Och som sagt. Speciellt värre alltså att det här kommer nu. Det får man säga. Och ja. Att alltså folkbildningens vara eller inte vara har jag inga synpunkter på. Vad jag har en synpunkt på är varför vi ska ha skattefinansierade pengar som används utan att vi har transparens och insyn i det. Det undergräver ju hela idén med stödet till folkbildning att utveckla och stärka demokratin alltså. Ja, som sagt, det är vad det är. Som det är nu i det här läget. När Svenska Dagbladet och Dagens Nyheter gör som de gör alltså. Och lyfter på saker så här. Ja. Och Socialdemokraternas roll i det här och folkbildningens... Ja, eller folkbildningens infrastruktur är central för Socialdemokraterna. Ja. De får 0,5 miljard ungefär varje år. Som sagt. Det där är en riktig styggelse. Att den har att göra med djupa staten och djupa statens verksamhet. Det kan vi se som ett riktigt jävla understatement. Sen att människorna inom ramen för de här organisationerna och strukturerna inte fullt ut verkar ha grepp. Att vad de ägnar sig åt för någonting och vad det egentligen för med sig för konsekvenser. Det är en lite annan fråga nu faktiskt. Ja, och Folkbildningsrådet har inte koll på vilka föreningar och som respektive studieförbund samarbetar med heller. Det är helt flytande det här på något konstigt vis. Och man får nästan intrycket om de ändå har varit eniga om det här. De är till och med i tidavtalet
hållit fram att det här är viktigt och så vidare. Och vi får väl säga som Peter Hultqvist, det här är frågor som handlar om hur den djupa staten ska fungera. Ja, ni kommer ihåg Peter, han vill ju inte läsa om det i tidningarna eftersom det här är så viktigt. Va? Han vill ju vara med och vara lite tonsättare där. Alltså. Ja. Som sagt. Det här är en riktig, ja, hon avslutar så här också. När jag kliver ut från Folkbildningsrådet tänker jag att jag nog aldrig så fysiskt påtagligt upplevt att jag vistas i olika filterbubblor. Alltså Ranstorp på Försvarshögskolan å ena sidan, Folkbildningsrådet å andra sidan då. Och att jag känner mig förvånansvärt hemma i båda, men samtidigt är det något som skaver. Jag tycker inte riktigt att jag kommit ner till konfliktens kärna. Att någon vågar artikulera den ideologiska striden. Ja, det är väl lite det. Det handlar ju, det får ju aldrig någonsin handla om folkbildning. Under inga jävla omständigheter. Finns den djupa staten, då är det så. Då får det inte handla om folkbildning. Nej, då ska den pyssla med något helt annat än där. Ja. Konstigt att det blir korrumperat. Jättemärkligt, faktiskt. Och ja, vi drar oss ju till minnen den här Wesley Clark. Ja. Frågan är om inte Wesley Clark har att göra lite med Dominion. Och Carl Bildt. Undrar om Carl Bildt känner Wesley Clark? Mm. Kanske Wesley Clark känner George Soros. Ja, det vet vi ju inte alls. Alltså. Ja. Speciellt. Och ännu mer speciellt blir det när det här dyker upp i svenskan, att det ska kännas lönlöst för ryska soldaterna. Och det får man väl säga, det handlar alltså om informationshantering, det handlar om opinionsbildning, det handlar om opinion. Ja. Och det här är mycket speciellt. Och är det här möjligen skrivet då på ett sätt som gör att människor ska kunna göra paralleller, alltså analogier? Eller analogier då, alltså i det här, över det här. Jag vet inte. Det ska i alla fall kännas lönlöst för de ryska soldaterna. Vem har kommandot över krigets narrativ? Jag ser ett skifte. Ryska soldater ska uppleva uppdraget som lönlöst, säger Johan Rodensjö, expert på psykologisk krigföring vid Försvarshögskolan. Vem är det i första hand som man utsätter för psykologisk krigföring? Har man opinionen med sig? Mm. Har man det inte? Nej. Det är konstigt. Ja. Det ska kännas lönlöst alltså. Han konstaterar att bilden och berättelsen av hur kriget går nu har blivit viktigare än vad som sker på slagfältet. Mm. Ukraina äger narrativet, det vill säga att Ukraina kommer att återta sina ockuperade områden och att Ryssland inte har en chans. Bilden av kriget från båda håll kan vara sann. Den kan vara delvis sann eller osann. Det får framtida forskning utvisa, säger Johan Rodensjö. Strategisk kommunikation har blivit Ukrainas paradgren enligt honom. Ja, den primära målgruppen är ryska soldater, är officerare, deras anhöriga och den ryska befolkningen. Folkets och soldaternas vilja är det mest centrala för utgången av en konflikt. Den sekundära målgruppen är Putin och hans regim i Kreml. Ja. Ja, de är ju verkligen lättpåverkade antar jag. Ja. Mm.
Ja, det här är ju, det är ju mycket, mycket, mycket speciellt alltså. En skrattande, ja, Vladimir Zelensky förevigad i en helikopter står i stark kontrast till en sårad soldat på bild i en skyttegrav alltså. Det är massor av ukrainare som lider, gråter och är deprimerade, men det är ingen bild som förmedlas. Istället pumpas förväntansfulla bilder ut genom som andas självförtroende. Sorry. Och som uttrycker att man kan besegra en större makt om bara viljan och motivationen är starkare än motståndaren, säger Rodensjö då. Han tillägger att bilden av kriget effektivt förstärkt den internationella stöd och sanktionerna. Ryssland förstår också att bilden av kriget har en avgörande effekt på utgången. Man har lagt ut filmer på bland annat YouTube som visar hur 3D-printade drönare till dånande domedagsrock ska tillföras i tusental. Men det är taffligare gjort och lättare genomskåda än vad Ukraina lägger upp då. Mm. Vem är det som gör de här då? Är det Fassibär och de här, eller vad fan heter de? Nej. Och ukrainska, just det, ukrainska. Ja, just det. Ja. Och antalet filmklipp med ryska soldater som antingen retirerar eller kapitulerar ökar i början av maj. Dessa filmer spelar skickligt på Cialdinis principer om sociala bevis. Vi tenderar att göra som andra liknande människor gör, säger han vidare. Cialdinis princip innebär att utöva ett socialt inflytande på någons övertygelser, attityder, avsikter, motivationer och beteenden. De här bilderna tar sig också in i det ryska folkhemmet i Rodensjö då. Jaha, trots att Ryssland har en stark kontroll över medier och kan stänga ner tjänster på internet inom sina gränser sprids nu Ukrainas bild av kriget sakta men säkert till allt fler ryssar. De ska känna att kriget är lönlöst. Men kanske det är så att den ryska identiteten bygger lite grann på landet Ryssland. Den kulturella arvsmassan helt enkelt är som den är där. Kanske det västerländska kulturella arvsmassan med HBQT-RLM kantarell kanske inte är så där in i helvete själsligt förankrad i grund och botten. Nej. Jag vet inte vad som är det starka här alltså. Ja. Genom att vara först ut och säga detta får den primära målgruppen bilden av att Ukraina nu tar terräng utan att ha påbörjat våroffensiven. Ukraina har därmed satt bilden att det kommer att ta tillbaka ockuperade territorier, säger han då, det tillägger han. Ett inspel kom från en av soldaterna som var med om veckans attack mot den ryska regionen Belgorod till den oberoende ryska tidningen Novaya Gazeta. Berättade soldaten att det tog flera timmar innan de ryska styrkorna svarade på attacken. Vi lär oss, vår makt växer. Vi kommer ordna nya räder. Jag vet inte vad man ska säga. Om det ena laget tror att det ska vinna och det andra laget tror att de ska förlora, så blir det ofta så. Lagets ledare har en avgörande roll för att vända en låg motivation till en hög. Detta är en mycket svår uppgift för en ledare och inte sällan omöjlig. Just nu ser det ut som om Ukraina har viljan och motivationen som Ryssland saknar. Ja, som sagt. Jag vet inte vad man ska säga i den meningen. Det är lite halvspeciellt faktiskt, måste jag tillstå, att det här kommer i Svenska Dagbladet just nu. Man skulle kunna säga att det här kommer just nu som en, ja, inte antydan, det är nog starkare än så alltså, om att nu står vi inför någonting omvälvande. Så
inte så att det sker ett helt paradigmskifte på en sekund, men nu kommer det att ske en förskjutning i en riktning, eller av en riktning i det här, en utvecklingsriktning. Ja. Så är det. Och det är väl inte så mycket att diskutera om egentligen. Nej. Och kan man tänka sig nu då att Ericsson, ja, de försöker helt enkelt komma in i matchen hos den amerikanska militären alltså. Det finns ett stort intresse i den amerikanska regeringen för att anta 5G. Mm. Det är ju speciellt, alltså det är Ericssons högsta teknikchef i Nordamerika som säger att Ericsson tittar på en ny potentiell kund, den amerikanska militären. Mm. Hur ska de kunna lösa det? Ska de vara samtidigt då i Kina? Och, ja, då får du ju... Ja, konstigt. Eller ska det kanske Ericsson styckas upp kanske? Ja. Mm. Kan det vara så? De är ju redan på rätt många platser och i länder och så. Mm. Kanske... Ja. Vet man ju inte. Nej. Ja. Och det är ju inte så där småttigt direkt alltså. Och amerikanska militären. Mm. Jobbar Ericsson redan ihop med Amazon Web Services till exempel? Jobbar Ericsson ihop med Microsoft? Jobbar Ericsson ihop med Panda Electronics? Mm. Finns Ericsson i Moskva? Vår man i Moskva fanns i alla fall en gång i tiden. Mm. Tänk att inte de där upptäckte, och inte Erdogan heller, nej. Nej, det är ju jättekonstigt alltså. Ja. Verkligen konstigt alltså. Mm. Big 5G event, ja. Ja. Som sagt. Vad handlar allt det här om? Jag tror det handlar om att bekämpa den djupa staten. Vad sa han då? Han sa att det handlar om hur den djupa staten ska fungera, va? Ja. Ja. Och i Calcutta-trakten revisorer kritiserar Timrå-politiker för att mörka om ekonomin. Och de har mörkat som vanligt allting då. Göteborgarna. Ja. Jag vet inte, det här är ju liksom inte... Ja, det är ju som det är nu. Och Jacob Wallenberg blir omvald till ordförande för Svenskt Näringsliv. Ja. Vill han vara det? Mm. Är det någon som håller han i hampan? Jag vet inte. Hur går det egentligen med det här förvaltningshistorien då med, ja, det här med maktdelningsprincip är ju en bra grej när man kan konstatera att det finns ju ingen folksuveränitetsprincip i verkligheten, har aldrig gjort ens. Det är bara en blåsning alltihopa. Mm. Så på så sätt så är ju liksom inte, där måste man nog införa någon form av, ska vi säga paraply kanske. Jag vet inte. Något sånt i det här. Det känns som det. Mm. Om det är en stingoperation så är den amerikanska militären inblandad. Då är Donald Trump inblandad också. Mm. Så är det också. Ja. Mm. Men med NATO är ju ganska bra då om man ska införa. Mm. Jag menar, då skulle man ju kunna slå på. Det vill bara skrämma då. Ja, då får vi amerikansk förvaltning.
Och sen blir det ju för jävla tråkigt då om det visar sig då att den här stämningstalan som de anhöriga har gjort gentemot Eriksson, att den vinner gehör. Ja, det vet man ju inte. Den är ju i HD nu. Det kan ju gå väldigt fort nu alltså. I den meningen. Ja, så efter söndag då så borde vi kunna... Nu har vi ju avtal i och för sig, så det, man kan väl till nöds och ropa på hjälp ändå då, om det skulle behövas. Ja. Ja, terrormålen mot Eriksson uppe på högsta nivå, HD-dom kan avgöra alltså. Ja. Och det är ju lite sådär... Som sagt. Är det här planerat? För att skapa optik? Det här narrativet som han på försvarsskolan. Men det, har man tänkt på det alltså i det här? Eller har man inte det, utan man bara kör och sen så får det bli som det blir liksom. Man tänker inte i termer av strategisk planering. Då, visserligen använder han det begreppet. Och att ukrainarna är jättebra på det. Ja, de är blågula gubbevars. Ja, men eller hur? Är det inte fantastiskt att säga? Inte ett öga är torrt. Kritisk infrastruktur i USA. Hackad kinesisk regeringsstödd grupp får skulden. Ja... Man får väl säga som Ahlberg säger, de här Wallenbergska kineserna alltså. Det måste ju vara ett helvete. Ja, det måste det ju vara helt enkelt. Det kan inte vara någonting annat. Helt enkelt. Det måste vara ett rent helvete. Ja, och... Som sagt, det ser lite mörkt ut för Hillary och Barack Obama. Och den djupa staten är enorm alltså. Ja, det är allt alltså. Det är hela systemen i det här. Och det är inte så lite att förändra alltså. Det är inte de som tar... De avgörande besluten i befolkningens ögon som bestämmer helt enkelt är några ovanför och syns inte så mycket. Nu syns de lite mer även om de alltid har försökt verka utan att synas. Ja, som sagt. Det här har gått ut på att visa upp det här brottssyndikatet för... jordens befolkningar. Det har varit syftet med det här folkbildningsprojektet hela tiden. Men då måste man lägga upp det på ett sätt så att optiken bildar den möjliga optiken alltså. Ja, tänk. Ja. Eller också är det ju ingenting och allting är bara förvirrat det här. Ja, och ingen gör någonting speciellt. Det bara händer massa saker. Ingen förstår riktigt varför och vet inte vad som kan komma sen. Ja, strategisk planering, det finns inte det begreppet. Jo visst, det fanns ju idag i Svenska Dagbladet. Ja. Och Joe Biden. Ja, han har väl gjort sitt nu då. Ser det ut som. Ja. Och den djupa staten är ju som en slags maffiaorganisation alltså. Ja. Det är speciellt alltså. Och man måste ta de här topparna. Och hur är det då egentligen? Är det Rothschild? Ja, man får väl tänka på det alltså. Om man inte har det klart för sig. Vem kan det vara liksom? Och varför är det så? Ja, det är konstigt det här.
Vi ser hur fokus skiftas nu alltså. Mm. Det kommer från Biden till Obama. Och det finns bevis mot Obama. Ja, så är det ju också då. Och den här Durham-rapporten som inte blir särskilt omtalad i svenska medier. Vad innehåller den egentligen? Ja, det innehåller i alla fall att Donald Trump hade ingenting med de ryska samarbeten att göra. Det är fastställt därmed. Så det går inte. Det där är ju... Vi tror att Michelle Obama är på G här lite grann. Alltså, eller Michael som somliga säger då. Jag vet inte. Det vore ju en fin grej för HBQTRLM-kantarell-rörelsen. Ja. Som sagt, det har tagit lång tid, men man måste inse att befolkningen måste med på resan alltså, och de måste vara vakna och införstådda med vad som händer i en tillräcklig omfattning alltså. Det går inte annars det här. Då är det hur lätt som helst att vända på det här alltså. Och för att få fast Obama och hans likar har Trump blivit tvungen att tillåta att de gör brott gång på gång på gång då för att samla bevis i det här. Och efter det kan man då frihetsberöva och lagföra såna här grejer. Och ja, det är ju rätt så grova brott. Det här handlar om högmålsbrott, alltså landsförräderi och liknande alltså. Och hela tiden man genomför stingoperationer har befolkningen själva fått uppleva dess helvete med de händelser som den djupa staten låter genomföra. Ja, som sagt, det är ekonomin som faller, pandemin, öppna gränser, illegala invandrare och så vidare. Och energipriser och så vidare. Och egentligen handlar det här alltså om att skapa händelseförlopp som ska dokumenteras för att ge rättsliga påföljder. Det är vad det handlar om. Och det är väl bra att det börjar klarna nu för många att det är så. Och ja, eftersom det är bevisat att Joe Biden är då genom kriminell, går man vidare nu och drar fram Obama i strålkastarljuset. Och som sagt, det är väl inte den sista. Nej, det är ju inte det, nej. Men, och Barack Obama har ju sagt i alla fall att det har aldrig varit någon som helst kritik eller fel på hans administration. Det verkar ju lite konstigt alltså. Så där måste man ju säga. Mm. Men som sagt, vi vet inte riktigt det här, hur det är. Nej, det gör vi inte. Faktiskt. Mm. Ja. Som sagt, han har en hel hög med grejer han Durham på Obama. Så det är väl inte heller sådär jätte... Undligt, men FBI slår ifrån så låtsas inte om Durham-rapporten heller. Hur länge kan det hålla på? Inte hur länge som helst. Det går inte, nej. Som sagt, när alla bevis mot den djupa statens ledande personer offentliggörs kommer den djupa staten upphöra att existera. Och det här kommer inte fungera längre, och då kan man ju räkna ut att då kanske det är bra att vi har någon form av statsförvaltningsunderstöd. Så. Kan ju vara bra alltså. Ja. Att påvisa att i stort sett alla underrättelsetjänster, presidenter, de flesta demokratiska politikerna samt korrupta republikanerna, utländska ledare och många, många fler ingår i det här kriminella syndikat. Det är helt klart för alla att förstå när de inte har någonting att hålla sig fast vid i början av de här avslöjandena. Ja, oh. Det är nog lite udda tider som kommer här den här sommaren, faktiskt. Mm. Och därför har också den här informationen fått ta en rätt lång tid på sig för att komma ut alltså. En droppe då och då har fått räcka så att det ska kunna smältas och förstås alltså. Men nu har tillräckligt många kommit på tåget så att säga, så nu kommer hastigheten att öka i det här. Och som sagt, de här
militära domstolarna, ja. Mm. Ja, det blir väl någon blandning där då också mellan amerikansk statsförvaltning och militärdomstolar, känns det som. Mm. Det kan ju vara lite spännande. Mm. Och det ser ut som att Obama har begått rätt många brott och det är häpnadsväckande det här, så mycket är det. Mm. Jag vet inte. Jag vet inte vad man ska säga i den saken. Ja, utan Obama hade vi inte funnits här nu. Det är ju det. Så det är så här, vad det där är för någonting. Mm. Det får vi se. Kort sagt. Ja. Mm. Det här med ja, covid och så vidare. Jag vet inte. Hur länge ska vi hålla på? Det verkar konstigt alltså. Jättekonstigt faktiskt. Mm. Ja. Kaos i tågtrafiken och bottenrekord i skolan och kris i vården och ja, jag vet inte. Sverige, Sverige. Udda, verkligen. Raoul Wallenberg-momentet, monument invigt i Stockholm. Raoul Wallenberg, handlingen om honom skulle Stalin använda för att idka utpressning mot hans släktingar som hade samarbetat med nazisterna sedan långt före 1938. Har det med någonting att göra det här, tror jag? Mm. Ja, det är möjligt. Som sagt. Mm. Udda, udda, udda. Ja. Och Epstein, ja. Krävde Bill Gates på pengar. Jag undrar hur det var det där egentligen. Mm. Intressant datum är det där med 22. Mm. Ja. Byggs nya. Mm. Studios, ja. Mm. Det kanske det gör, ja. Ja. Faktiskt. Mm. Och vad ska vi säga om det här med känsliga punkter, liksom. Strategiska förträngningar. Ja. Tittar man lite omkring händelseförlopp och sådana här grejer och tittar geografiskt och så vidare, så finns det ofta samband där, alltså. Ja. Så där alltså. Robert Mueller. Ja. Bernt Karlsson. Lockerbie. Mifsud. Malta. Spelbolag. Penningtvätt. Ja. Konstigt alltså. Märkligt, märkligt, märkligt. Mm. Ja. Vattenfall drar ner på elnätsavgiften. Ja. För att kalibrera mot faktiska priser. Ja. Det lutar mot att det har varit fiktiva priser. Alltid. Mm. Den där säcken verkar ju inte vara liksom... Att vi har gått med på det är ju konstigt däremot, kan jag tycka. Faktiskt alltså. Igår kväll var det avbrott på alla tv-kanaler i norra Sverige. Mm.
Ja, det vore ju för jävligt alltså. Mm. Ja, som sagt. Man kan ju inte gärna ge Donald Trump skulden för att om det skulle bli mer alltså. Det tycker inte jag. Det verkar jättekonstigt. Faktiskt. Ja. Mm. Ja. Ja. Sagan om ringen, ja. Titanic. Mm. John McCain. Arleigh Burke-klassen, ja. Mm. Problem med telekomutrustning eller telekrigföringen till och med, va? Mm. Låg det inte en sån någonstans i Stockholm, någonstans i Frihamnen också en sväng? Ja, oh, just det. Just det. Och i Dagens Nyheter, superstjärnan som blev Sveriges nationalbuse, Sven Hedin alltså, börjar komma upp nu. Och det måste man ändå säga är lite av Pandoras ask nu alltså. Sven Hedin, ja. Ja, det där är ju udda alltså. Mm. Jag står i några böcker bakom mig. Ja, rätt mycket böcker bakom mig om honom faktiskt. Mm. Anna Närbe-projektet. Sven Hedin-institutet. Heinrich Himmler. Mm. Vad hette han, den där massören där förresten? Just det, ja. Och han då för svenska... Hewitt, va? Svenska Swedish Match. Just det. Konstigt, ja. Ja. Som sagt, Sven Hedin, ja. Ja. Och i Göteborg är det ju katastrof, alltså den här Älvstranden... Älvstranden Utvecklings AB alltså. Oh. Det är nog helt otroligt alltså. Ja, vi får väl se då hur det här tar fart just nu alltså. Och Libanons centralbankschef Riyad Salami. Al-Salami. Ja. Oh. Konstigt alltså. Hyllades fram till 2019 som en gudfader. Ja, mannen bakom en stabil valuta och en stark återhämtning av den libanesiska ekonomin. Och anklagas för korruption och penningtvätt och efterlyst av flera europeiska länder. Tänk så det kan gå. Ja, har ni inte använt den här centralbanken till sånt alltså? Ja, det blir ganska stor skala kanske, jag vet inte. Och det är statsobligationer inblandat också. Ja. Fantastiskt alltså. Mm. Och han kommer bara undan sådär. Eller också är det någon som har palmat hem på honom och så pratar han som en, eller sjunger som en kanariefågel. Det vet man ju inte riktigt. Nej. Och som sagt, valet är avgjort. Turkiet mer auktoritärt, skriver man uppgivet i Svenska Dagbladet. Ja, vad ska vi säga om det då? Jag stödjer piratkopiering, säger Medvedev. Det är gratis. Medvedev uppmanar ryssarna att illegalt ladda ner amerikanska film och musik. Tidigare president Dmitrij Medvedev har inga problem med att ryssar illegalt distribuerar västerländsk immateriell egendom inför sanktioner som införts av USA och dess allierade, säger han till Russia Today på tisdagen. Eller i tisdags. Ja... Det där tycker jag... Mm. Men han är lite kluven för det här med materialrätten ändå. Konstigt. Ja. Märkligt, märkligt, märkligt. Ja. Och Hillary Clinton säger att om Donald Trump blir president så kommer han riva NATO.
Ja, kanske är så. Faktiskt alltså. Och ryska UD säger att Sverige skyddar skyldiga bakom Nord Stream-attentatet. Ja, det vet man ju inte om det är så, men det, ja, det skulle kunna vara så faktiskt. Det vet man ju inte. Och det här är mycket beklagligt, det här med att vi fick diplomaterna utvisade. Mm. Men det som är fantastiskt med allt det här, det är att det är ingenting som är planerat. Allting sker liksom, det är ad hoc alltså. Nu bara så. Eller så är det ju inte så. Ja. Jag vet inte. Det är ju klart att det måste ju bli lite knöligt liksom när Ukrainas högsta domstolschef alltså. Ja. Han är ju blågul alltså. Ränderna går inte ur den tigern. Och så liksom frihetsberövad för bedrägerier, ekonomiska bedrägerier. Jag vet inte. Det är typiskt skulle jag vilja påstå. Riktigt jävla typiskt. Och när Donald Trump har verifierat sitt Twitterkonto som han har gjort nu. Mm. Då är det nog fan på G att vara för vad det är i alla fall. Det kan man nog säga. Utan att överdriva det minsta. Faktiskt. Ja. Och den här motoffensiven och så vidare och det här. Och det är klart att med den här Gerald Ford liggade i Oslo där. Mm. Nu är liksom insatserna staplade rätt högt skulle jag vilja påstå. Och det är svårt att se det här på något annat sätt än att det är nog planerat ändå. Och det finns en strategisk planering. Mm. Det finns ju uppenbarligen det hos Ukraina när det gäller att påverka de ryska soldaterna eller vad man nu påstår man gör med det. Då finns det ju strategisk planering. Men det säger ju å andra sidan att då har man ju en strategisk planering i något sammanhang i alla fall. Det har man ju. Och det skulle ju kunna vara så att man har det i fler sammanhang. Det är väl inte svårare än så kanske. Och det tråkiga är att man kunde säga det här från början. Alltihopa i princip. Ja. Och det har vi gjort. Sådär. Så ja, det är speciellt alltså. Och vi får aldrig rusta ner försvaret igen. Nej. Och det ska man väl tänka lite grann på. Vad står det för någonting? Vad kan det där innebära? Kan det innebära fler saker? Ja. Det kan ju det. Faktiskt alltså. Och ja. Rävspelet om Sverige är en markering, hävdar Omni då angående Sveriges NATO-ansökan. Mm. Ja. NATO är en strategisk allians som ska inte förväxlas med en vänkrets. Men i längden försvagar Ungerns och Turkiets krånglande alliansen. Ja. Det där är ju lite sådär. Mm. Och Tjeckien köper stridsfordon 90. Mm. Är det avrustning? Mm. Det är klart att rustar man bort allting så ja. Som sagt. Mm. Ja, kära vänner. Det är fantastiska tider. Och ni är framförallt fantastiska. Mm. Tänk på att behålla lugnet nu alltså. Det kommer att behövas. Det kommer att behövas. Faktiskt. Mm. Och återigen, det största av tack för allt ni gör i det här. Och jag är jätteglad över att få göra det här tillsammans med er. Vi gör en betydande insats för vad som komma skall. Det är helt jävla säkert. Och med det får jag väl önska härskapet en trevlig helg. Och ja, senast på måndag så
syns vi igen. Och det här blir fantastiskt. Trevlig helg.